Har du läst saker som oss är hemma? Ja. Är du glad att du ser som dinosaurier här i dig? Ja. Varken så. Och den är nya. Ny? Ja, men det är inte stor. Varför? Du vill inte ha stor? Jo, jag vill ha stor än dinosaurier. Stor är bättre. Och stor är bättre. Jag vill ha en stor. Säg hej då. Hej då.